skickat lite konstig stämning med mamma och pappa. Pappa, Hanna tror att du har en älskarinna som heter Marianne. Kan det skiljas? Det är inget sånt alls. Det kommer gå väldigt dåligt för mig om jag blir skilsmässbarn nu. Jag har vad man skulle kunna kalla en... Lasse. En kvinnlig sida. Det här är någonting som jag har känt hela livet. Marianne, det är jag. Du förstår att folk i den här stan pratar, va? Om man nu vill komma ut så är det en jättestark historia. Ämnet är superviktigt. Jag menar bara att det kanske gäller riktiga transpersoner. Inte min pappa som har en 60-årskris. Är ni lesbiska nu? Jag är inte lesbisk. Handlar det här mer om att känna sig rätt? Min pappa Marianne. Han är mycket lyckligare nu. Jag känner inte Marianne. Jag är rädd att förlora er allihop. Du är min bästa vän. Var hela min barndom bara en lögn? Jag är din pappa och det kommer jag alltid att vara. Är du inte alls här? Vi behöver alla kärlek. När någon ser oss och älskar oss för den vi är, då kan äntligen det där sanna livet börja. Så länge han inte köper motorcykel och dejtar konfirmander så tror jag man får vara rätt nöjd.